Det är precis vad jag menar. Det går inte att beskriva med en typ av enhet det här är frågan om. Utan det kan alltså vara allt mellan bemannat, obemannat, små och stora apparater och människor. Vilka uppgifter skulle obemannade apparater i det här sammanhanget kunna ha? Ja, det är klart att de måste ju komma någonstans ifrån, men uppgiften naturligtvis både att undersöka, det finns ju sådana obemannade apparater uppe i luften och då kan man ju tänka sig att de finns nere i vattnet också. Och de kan också vara till för att lura oss alltså. I stort sett så vet man inte exakt vad det är som finns och vad det är man har att möta. Nej, jag tycker att jag får faktiskt säga att vi lever under en osäkerhet och det får vi antagligen leva med ett tag. Ja, vi har alltså en fyra, fem sådana indikationer som vi inte kan få någon annan förklaring till än just nu en främmande sån här undervattensverksamhet. Och där kan jag väl inte gå in i detaljerna precis om det pekar på det ena eller det andra. Men att det inte bara är någonting i stil med miniubåt, det kan jag säga, utan det är en bred flora utav indikationer. Och det kan röra sig om att det också förekommer till exempel dykare. Ja, det kan det röra sig om också. Och det har ni indikationer på i det här Det fallet. finns sådana indikationer som pekar åt det hållet, ja. Är det som händer i Karlskronaområdet, är det ett allvarligare hot mot vår säkerhet än det som hände i Hårsfjärden? Nej, det tycker jag inte. Hårsfjärden var ska jag säga, mera skarp och mera påtaglig historia när den väl var. Dessutom hade vi faktiskt också flera indikationer som var tydligare där än vad vi har nu kanske också. Det betyder alltså att jag tycker inte alls att det är allvarligare. Är det så att du under den här intervjun säger mindre än du egentligen vet om det som händer i Karlskronaområdet? Mitt bekymmer vid sådana här intervjuer det är att vi kan aldrig säga saker och ting svart eller vitt. Så här är det eller så här är det inte. Det kan vi inte göra av det skälet naturligtvis att det fordras mycket mera undersökningar och analyser än vad vi har hunnit göra hittills. Det är det ena skälet. Och det andra skälet att det faktiskt är nere i vattnet vi talar om. Och nere i vattnet är ett medium som är svårt att hantera och man kan inte uttala sig säkert om sådana saker. Men kan du förstå att allmänheten kan irritera sig på att ni är väldigt tystlåtna? Ja, jag kan förstå det, men jag hoppas att vad jag nu säger går in hos allmänheten, nämligen att det skulle kanske vara ännu värre om vi blåste på med en massa uppgifter som sen vi får ta tillbaka, därför att det visade sig att det var inte alls så mycket som det lät i början. Gryningen på ubåtsjaktens tionde dag. Solen tittar fram bakom spanarnas helikoptrar och det är lugnt. Men lugnet var inte länge, snart är helikoptrarna uppe och lyssnar på misstänkta ställen. Och långt ute så ligger bland annat ubåtsbärgningsfartyget Belos som har satts in i spaningarna. Belos är specialutrustad både för att bärga ubåtar och för att spana efter ubåtar. Och så plötsligt hettar det till. Helikoptrar och fartyg finkammar vattnet utanför Verkö. Det är strax utanför stadskärnan i Karlskrona. Enheterna de letar en stund och alla typer av spaning används. Men det blir inget napp. Om det fanns något främmande föremål i vattnet så klarade det sig alltså den här gången också. Och resultatet av 10 dagars intensiv spaning och ubåtsjakt är mycket magert. 21 sprängda sjunkbomber och bara en massa död fisk. Men vi fortsätter, säger marinen idag. Ja, igår kväll skärptes avspärrningarna här i Karlskrona. Alla farleder och passager in till hamnen och örlogsbasen har stängts för civil sjöfart. Bara fartyg registrerade i Karlskrona, företrädesvis då fiskebåtar, får passera och då endast efter tillstånd från militären. Men också på land tycks bevakningen ha skärpts. Aldrig tidigare under den snart 2 veckor långa ubåtsjakten har bestämmelserna om fotograferingsförbud tillämpats så strikt som idag. Aktuellts reportagebil har stoppats otaliga gånger och fått besked om att ingen fotografering är tillåten. Den rigorösa identitetskontroll som alla som ska ut på öarna måste genomgå har vi inte fått lov att fotografera. Posteringar och militär personal är också förbjudna motiv. Innanför det militära skyddsområdet har det helt enkelt inte gått att arbeta idag.
Den ökade spänningen i området märks tydligt också bland den militära personalen. Umgänget med den har tidigare varit ganska avspänt, men nu är det mycket korthugget och strikt. Trycket på de många värnpliktiga som går på pass i Karlskrona skärgården är stort. Den långa väntan tär på nerverna. I natt öppnade till exempel en postering på en av broarna kåpiställd mot något som rörde sig i vattnet under bron. Det visade sig vara några sjöfåglar, det säger åtminstone försvarsstaben idag. Informationen utåt är som vanligt ytterst knapphändig. Verksamheten och vaksamheten stor och allvaret i ubåtsjakten i Karlskrona idag större än någonsin tidigare. Här i Karlskrona fortsätter spaningarna mot det som numera kallas främmande undervattensaktivitet. Intensitet och omfattning är oförändrad jämfört med de senaste dagarna. Ingen som helst avmattning hittills. Sent igår kväll utlöstes en större sprängladdning i sundet mellan Aspö och Kyrkö i anslutning till avspärrningen där, och idag har ytterligare vapeninsatser gjorts. Tidigt i morse kastades en handgranat i vattnet från bron mot Hasle, och vid 3-tiden i eftermiddags exploderade ytterligare ett antal handgranater i Aspösundet. Det finns också uppgifter om kåpisteld mot vattnet i samma område. Men varken handgranater eller kåpistkulor kan givetvis skada ens en mini-ubåt. Avsikten med de här vapeninsatserna är en annan. Ja, det är så att vi har ju en del fasta system, så kallade grundsystem, som bevakar och skyddar Karlskronabassängen. Och de systemen har vi försökt skydda genom att spärra av alla sund som finns till området. De sundens avspärrningar är samtidigt indikeringsanordningar om något ska ta sig ut eller in i området. För att förhindra någon att ge sig på våra grundsystem genom att passera här, för att bringa någon i osäkerhet som har för avsikt att ta sig in, så fäller vi de här små sprängladdningarna vid olika tillfällen, oregelbundet. I helgen har marinen också tagit ett nytt vapen i bruk i jakten. En så kallad incidenttorped som nu finns monterad på Vertol-helikoptrarna. 17 dygn av ständigt sökande, jagande och också skjutande. 17 dygn av tystnad från militären när det gäller resultatet av arbetet hittills. Och resultatet då? Ja, det tycks nedslående i stort, även om man säger sig ha kommit på en förbättrad taktik grundad på tidigare misslyckande, både här från Karlskrona, från Hårsfjärden och Sundsvall. Välkommen in. Ja, vår filosofi och vår uppfattning är att vi ska ha upp det som finns här, tvinga det till ytan. Och det är därefter dimensionerar vi vapeninsatsen. Men nu sätter man in förstörelsevapen av ett nytt slag i de här sammanhangen. Den här ganska lilla torpeden, incidenttorped kallad, monteras på en tung helikopter. Den kan användas främst mot större ubåtar. I det här fallet mot en moderubåt som förmodas ligga någonstans utanför det avspärrade område som kallas hamnbassängen. Cirka 3 mil långt och 1 mil brett. Och här inne har man inte i samma omfattning använt så kraftiga vapen under det senaste dygnet. Det har mest handlat om handgranater som slängts i vattnet. Ett effektivt vapen mot grodmän på nära håll. Men som tidigare under den här jakten så får ingen utomstående veta något om anledningen, om resultatet av insatserna. Spaningarna fortsätter, heter det kort och gott. Hur gick det till när du fick syn på den här som du tror är en miniubåt? Jag gick ju flera gånger fram och tillbaka och jag tittade ut och det var ju istäckt ju. Och sen så kom jag tillbaka, det blev en liten grann oljefläkt där ute. Och då blev jag mer och mer intresserad. Och den växte och blev större och större, den här isfläcken. Och då tänkte jag, det måste ju vara någonting som mysk över det hela. Den mystiska farkosten som Jan Nordström såg låg på bara 3,5 meters vattendjup längre in i skärgården man hittills sökt. Han gick upp till grannarna på övervåningen på balkongen för att se bättre, och tillsammans såg de föremålet tydligt. Och sen gick vi upp på balkongen
Och visst var det det. Det såg jag. Han gick upp, gick ner. Upp och ner. Och sen så blev det en massa skum, oljeskum runt den. Att det var farkost, det var du rätt övertygad om? Ja, då när jag kom upp dit, sedan ja. Jajamensan, det är inget tvivel på det. Hur stor var den, tror du? Ja, jag uppskattningsvis, på detta avståndet ut, jag skulle tippa att den, ja, 8-10 meter. Och sen blev det ju massa krav efter den. Så att den verkade ju större. Men den låg ju ytterligare till slut? Ja, ja, men jajamän. Han gick upp, och sen gick han ner igen. Och sen gick han upp. Och sen så varje gång kom det en massa skum och krav och runt sidorna på den. När Jan Olsson larmat myndigheterna kom polisen snabbt, men det tog mer än en timme innan någon helikopter kom och då var föremålet spårlöst borta. Vilken tilltro ställer ni till den här observationen som ni har fått? Det är så att vi har ju fått en mängd observationer från allmänheten. Som vi undersöker noggrant utvärderar och analyserar. Vi går inte in i detalj och talar om vad vi har kommit fram till när vi har gjort den här utvärderingen. Den ska jämföras med andra iakttagelser, andra rapporter som finns från samma område. Och den utvärderingen tar dessutom tid. Men ni har till exempel ökat aktiviteten här inom lägga nät och annat in i eftermiddag? Ja, men det kan bero på att man har, när man gör sådana här sammanställningar så vill vi kolla det här området. Men det är dessutom så att om vi skulle gå och tala om för i klartext att den här utvärderingen har gett vid handen att det är på det och det sättet, då skulle man ju samtidigt ge ett facit till den inkräktare som finns här. Han skulle få veta exakt vad vi vet om honom och han skulle kunna rätta sina åtgärder efter det. Och vi vill inte att han ska få det facit. Och det är därför som ni också är rätt tysta mot massmedia dessa dagar? Ja, hoppas jag att ni respekterar. Det är ju faktiskt så att vi vill inte att man här nere ska veta exakt hur effektiva vi är, exakt vad vi vet om honom. För de kan hela tiden rätta sitt mönster och sitt handlingssätt efter det. Rubrikerna skrek ut sitt budskap över Sydsverige ikväll. Ubåten hittad. Det var Kvällsposten som stoppade pressarna, tog fram de allra största bokstäverna och gav ut en extra upplaga. Ubåten hittad. Men rubriken ljuger. Ubåten var inte hittad. Det var den gamla vanliga visan. Något okänt föremål har rört sig i Karlskronas vatten. Militären har några gånger haft kontakt med det okända. Tidningen vet dock hur det okända ser ut. Svart, spolformigt, 4,5 meter brett. 16 meter långt. Eventuellt har någon sjunkbomb träffat den. Det är så väldigt mycket som hittas på hela tiden. Så att jag tror inte på den. Framförallt inte när det står i en kvällstidning. Så. Är det bara rykten? Ja, jag tror det. Och vad säger då militären? Ja, också det gamla vanliga. Vi vill varken bekräfta eller dementera. Och så är grunden lagd för fler och större rubriker, fler fladdrande rykten. Här ända in i hamnen, mitt i stan, söker marinen. Kanske inte direkt efter en miniubåt, utan snarare efter spår som bevis för att någonting främmande varit här, ända in i stadskärnan. Hela dagen har den här apparaten, en fjärrstyrd undervattenskamera kallad Sjöugglan, legat och snokat in till kajkanten vid Handelskajen. För första gången med Karlskronaborna och massmedia på första parkett. Men vad man eventuellt hittat med hjälp av Sjöugglan går som vanligt inte att få fram. Inte nu. Det dröjer förmodligen tills hela jakten är över här i Karlskrona. Och om spaningarna i övrigt lett till något, både här inne i inre skärgården och utanför avspärrningarna, visar sig väl också så småningom. Trafiken med både polishelikoptrar och militära helikoptrar har pågått i vanlig omfattning. Kanske till och med lite intensivare än de senaste dagarna. Ja, sent i natt jagade polis och militären främmande grodman på Almö i Karlskrona skärgård efter larm från en vaktpost. Området spärrades av under ett par timmar och genomsöktes. Sökandet gav dock inga direkta resultat och uppgifter om spår efter grodmän går inte att få bekräftade, vare sig hos polisen eller försvaret. I samband med spaningarna på Almö kastades också en handgranat i vattnet från en bro och idag på förmiddagen utlöstes en sprängladdning i sundet mellan Sturkö och Kyrkö innanför avspärrningarna.
Delar av handelshamnen och gästhamnen i centrala Karlskrona spärrades av i förmiddags och botten har undersökts med hjälp av dykare. Också på andra håll i skärgården har dykare arbetat idag. Och spaningen från fartyg och helikoptrar fortsätter i oförändrad omfattning. Ubåtsjaktens tredje vecka har fått en hektisk inledning. Det var alltså här på Almön som grodmannen iakttogs av en vaktpostering. Ett stort antal militärer och polismän sökte i ett par timmar efter mannen, eller åtminstone spår av honom. Sökandet föreföll resultatlöst, men ikväll kom bekräftelsen. Stabsredaktör H.G. Westberg säger till Aktuellt att en främmande person igår kväll tog sig upp ur vattnet innanför avspärrningarna, upp på Almön och gick till fots vidare till andra sidan ön, ner i vattnet igen och ut i Östersjön utanför avspärrningarna. Det visar de spaningsanalyser som gjorts under dagen. Och militärledningen i Karlskrona säger att de är säkra på att det rört sig om en främmande person, en främmande grodman som alltså trots ett intensivt spaningspådrag kunde ta sig tvärs över ön och sedan genom avspärrningarna ut i havet. Det får betraktas som närmast sensationell uppgift att man nu säger sig ha fått så klara bevis för att den jäckande främmande undervattensverksamheten verkligen pågår just nu här i Karlskronaområdet. Det finns däremot inga uppgifter om grodmannens identitet och spaningsledningen i Karlskrona vill inte vidare kommentera saken nu ikväll. Marinens egna grodmän har idag spanat i vattnet ända långt in i Karlskrona gästhamn. En vapeninsats, en, har gjorts. Det var en så kallad chockladdning som detonerades i förmiddags i sundet mellan Kyrke och Sturke. Flyg- och fartygsaktiviteten har varit fortsatt hög hela dagen. Imorgon ska försvarsledningen dela ut flygblad med ursäkter och förklaringar till skärgårdsborna som ju fått utstå identitetskontroller, motorbuller och andra störningar. Öborna uppmanas också att vara vid gott mod och hålla humöret uppe trots den påfrestande och för många irriterande situationen. Ja, hit till Kungsbron, mitt i centrala Karlskrona, kommer det varje dag en jämn ström av bilar hela dagen med nyfikna. Här har allmänheten ett utmärkt tillfälle att följa jakten på första parkett. Just idag hade man befarat en smärre invasion av nyfikna, men den har uteblivit kanske till följd av det gråkalla och regniga vädret. Men det finns ändå folk som söker sig hit, både från när och fjärran. Är du lång väga ifrån? Från Kristianstad. Vad tror du om det här? Ja, tror, det ska man väl inte säga offentligt. Jag bor i Höganäs. Så att jag åkte. Har du kommit hit? Är det enkom för det här eller? Nej, inte bara. Jag har föräldrarna här hemma också. Så att det är skoj att se. Får jag fråga varför ni har kommit hit ner? Ja. Det är väl bara för att se om det händer något speciellt. Brukar du komma hit och titta? När vi är i stan så brukar vi titta ner. Har du sett någonting? Inte. Tycker ni inte alls det är otäckt? Nej, inte alls. Bara spännande? Ja. Och sen när helikopterna så kom in och se om man kan se något. Karlskronabor i gemen har hunnit vänja sig vid jakten. De lördagshandlar och flanerar som vanligt. Men visst sätter jakten sina spår i stan. Och på Lorrys grill, bara ett stenkast från örlogsbasen och mitt i händelsernas centrum, jämför man med uppståndelsen kring U-137s grundstötning här om året. Ja, det är inte så mycket som det var på U-137. Det är det inte? Nej, men det är full aktivitet ändå runt kring kiosken. Du märker med en gång på omsättningen när det är ubåtsjakt? Ja, det märks alltid. Det kommer alltid mer rapporter och alltid mer folk hit. Känner du dig någonsin orolig eller bekymrad? Ja, man funderar väl lite över vad det kan vara. Det är ju i alla fall fredstid. Och vi är ett neutralt land, så de ska ju inte göra hur som helst, tycker man. Så tycker man ju alla de här småpojkarna som är ute nu också, det är ju också lite nervigt för dem. Och det är ju väl, de behöver ha rediga killar hit. Ja, i natt hände det alltså igen. För andra gången på tre dygn spärrades delar av Almö plötsligt av.
All trafik stoppades och mängder av polis och militär sökte igenom området. Också den här gången var det vaktposter som slagit larm sedan de observerat hur en eller eventuellt flera personer försökt ta sig i land. Den här gången möttes de av k-pisteld och enligt obekräftade uppgifter också av handgranater och kulspruteeld. Inkräktarna försvann tillbaka i vattnet när de blev upptäckta. Hela dagen har spärrarna upprätthållits av militär polis. Inte ens den vanliga polisen får passera utan noggrann kontroll. Bara ortsbefolkningen släpps förbi och då under beväpnad poliseskort. De intensiva spaningarna inom det övriga spärrområdet fortsätter. Vid 11:30-tiden fälldes 6 chockladdningar, det är alltså sprängladdningar på omkring 30 kilo, norr om Sturkö, mer än en mil från Almö. Men det är ändå Almö som varit i centrum för de senaste dygnens uppmärksamhet. I samband med nattens händelser så öppnades eld med handeldvapen. Ni fällde chockladdningar. Varför gjorde ni det? Det är så att i det här fallet så har den personal som har funnits där ute ansett att deras skyddsföremål var hotat. Och då ska de enligt de instruktioner de har använda vapen, vilket de också har gjort. Uppgiften för vaktposterna och för er personal när det gäller främmande personer, är det att skrämma iväg dem eller är det att ta dem till fånga? För det första så är det ju uppgiften för de här att skydda det skyddsföremål, den del av vårt så kallade tjuvland som de är satt att bevaka. Men när det gäller personer som uppehåller sig i det här området så ska man omhänderta dem och avväpna dem. Och för att kunna omhänderta dem så kan man bli tvingad att använda vapen. Vi har igår kväll och i natt använt vapen. Går det nu att säga någonting om resultatet av nattens vapeninsatser? Nej, jag har ju sagt tidigare att det kommer att ta ganska lång tid, för vi ska ju göra utfrågningar. Vi ska göra den stora undersökningen av både markområdet och området till sjöss. Och det tar tid. En fråga som alla ställer sig idag. Hur länge ska vi vänta på upplösningen? Vi har sagt att den operation vi håller på med nu, att skaffa fram påtagliga bevis, den kommer att kräva ett omfattande arbete och kommer att ta lång tid. Hur lång tid kan vi inte säga, men vi är beredda på att hålla på länge. Det senaste dygnet har ubåtsjakten här i Karlskrona förvandlats från en ganska abstrakt spaning efter misstänkt främmande undervattensverksamhet till skottlossning mot grodmän av kött och blod. En dramatisk scenförändring som märks överallt i samhället. Vi ber för de värnpliktiga, för militärerna och poliserna och för de civila som berörs så nära. Vi delar deras oro och spänning. Vi ber för de främmande människor vars dolda närvaro vi anar. Vi vill inte att de ska vara våra fiender och vi vill inte vara deras fiender. Herre, hjälp oss alla till lugn och tillförsikt. Ge oss trygghet och andlig styrka. Skapa frid i våra hjärtan och fred i vår värld. Herre, hör vår bön. Herre, förbarma dig. Det här är vad jag vet första gången, tror jag, sedan 1809 som svenska soldater möter främmande soldater på svensk mark. Och det visar hur allvarligt detta är. Och denna regering, och särskilt vår statsminister, som ju uttalar sig om alla internationella frågor överallt runt jorden i alla sammanhang, han är knäppt tyst i den här frågan. Vad skulle du ha gjort om du hade varit statsminister? Ja, för det första skulle jag ha klart sagt hur allvarligt det här är. Inte som statsministern lite slängigt sagt, det här är inte speciellt allvarligt. Det är det ena jag skulle gjort. Det andra är att jag skulle självklart inte låtit UDs politiska chef i det här läget resa till Moskva. Och också, vad jag förstår av allt att döma, aktualisera ett statsrådsbesök från sovjetisk sida. I den varför skulle inte Eliasson åka till Moskva? Det är väl alldeles uppenbart att när vi för närvarande jagar främmande ubåtar och grodmän och allt annat,
i vårt kanske viktigaste, ett av våra viktigaste militära skyddsområden. Då ska man inte åka och besöka det land där vi har ganska goda misstankar att tro att det är de som är här. Men på vilket sätt anser du att det är styrkt att det är sovjetiska ubåtar? Vi vet att det var sovjetisk ubåt i Gåsefjärden. Ubåtskommissionen ansåg det styrkt att det var sovjetisk ubåtar i Hårsfjärden. Och när de här kränkningarna fortsätter, då är det ju ganska rimligt vad man har sina misstankar. Men finns det inte risk om man går ut och trummar och talar för mycket i ett sånt här läge och ändrar resplaner och annat som du nu talar om, att det gör ont värre, att det inte gagnar landet? Det är ju så att de som kränker våra vatten, vem det än är, de uppfattar ju våra signaler. Och om vi fortsätter att vilja normalisera relationerna med Sovjetunionen i det här läget, så måste de ju snart bibringas uppfattningen att vi inte tar tillräckligt allvarligt på detta. Ja, det är väldigt omdömeslöst, därför att man kan ju inte säga att det är den viktigaste, svåraste läget sedan 1809 och samtidigt omedelbart gå till partipolitiska angrepp. Håller du med alla de både politiker och tidningskommentatorer som säger att man måste misstänka Sovjetunionen för att ligga bakom vad som händer i Karlskrona? Nej, jag är i hög grad ansvarig för den här frågan. Och jag säger ingenting för man kan dra bestämda slutsatser. Varför vill du inte säga någonting när så många andra faktiskt gör det? Därför att jag har ett speciellt ansvar. Är det ett militärt svaghetstecken att 3,5 veckas jakt där nere inte har gett något resultat? Det vill jag inte påstå. Jag är övertygad om att de gör sitt yttersta. Det här är svårt. Och det enda vi kan göra, och det är viktigt nog, det säger jag att ni har vårt stöd i att sätta in alla era krafter på att försöka skapa klarhet i vad det är. Men samtidigt så ska man ju inte, och det är särskilt viktigt när det gäller regeringen, inte ge sig in på spekulationer och rykten och obekräftade påståenden. Utan allmänheten ska ju kunna känna sig trygga i att vi inte går ut förrän vi verkligen vet någonting. Ett intensivt pådrag av militär och polis koncentrerades igår kväll återigen till den västra delen av innerskärgården sedan tre chockladdningar vid 20-tiden briserats i sundet mellan Tromte och Almö. Kulmen kom ett par timmar senare efter ett larm om att tre främmande dykare setts ta sig i land på Tromte. En vaktpost avlossade en skottsalva i vattnet. En helikopter pendlade över öarna med påslagna strålkastare. Lysraketer skickades upp och området genomsöktes av beväpnade patruller. Kontrollen vid vägspärrarna skärptes. Alla fordon genomsöktes och legitimation krävdes för att passera. Ingen fick stanna eller avvika från huvudvägen före Hassle. Larmminor på land utlöstes, men det kopplas inte till någon främmande verksamhet, säger spaningsledningen. Djur eller patrullerande personal kan lätt utlösa minorna. Och strax efter midnatt var det skenbara lugnet tillbaka, utan att pådraget gett något känt konkret resultat. Det som vaktposten sköt på var sannolikt bara sjöfågel, säger marinen. Efter en förhållandevis tyst natt och morgon så har aktiviteterna idag varit fullt normala. Helikoptrar och fartyg pendlar över skärgården och för någon timme sedan hårdbevakades ett handelsfartyg på väg in till oljehamnen i Karlskrona. Detta för att ingen eller inget skulle kunna smita ut samtidigt. Den svenska kusttankern är det första handelsfartyg som tillåtits anlöpa Karlskrona hamn sedan den jugoslaviska Jurina i torsdags. Om händelseförloppet fortsättningsvis följer det hittillsvarande mönstret så väntar en kväll med nya larm och vapeninsatser i den västra delen av skärgården. Och inget talar mot en sådan utveckling, säger man på örlogsbasens pressinformation. Och sen nu cirka 40 dygn pågår spaning mot främmande undervattensverksamhet som heter i Karlskronområdet. Indikationerna är fler till antalet och till sin kvalitet minst lika säkra som de från 1982. Men då,
under Hårsfjärdsincidenten i oktober 1982 slog statsminister Palme fast att främmande ubåtar trängt in i Hårsfjärdsområdet. Det hävdas på sina håll att det inte går att dra några politiska slutsatser av de kränkningar som ägt rum under till exempel perioden sedan sommaren 83. Det är enligt vår mening en fullständigt felaktig och för inte säga omöjlig slutsats. Genom att återinkalla ubåtsskyddskommissionen har regeringen möjlighet att ånyo visa ärlig vilja till säkerhetspolitiskt samarbete och samförstånd. Sverige behöver det idag. Mittenpartierna ville vänta tills aktiviteten i Karlskrona avslutats. Personligen tror jag att vi har anledning att avvakta den rapport som överbefälhavaren har lovat komma med i april månad. Och med den som grund ta ställning till om man skulle göra det ytterligare arbete som en parlamentariskt sammansatt kommission kan göra. Också Folkpartiets Jan-Erik Wikström talade om en ny kommission, inte om att återinkalla den gamla. Men utrikesministern höll inte med. Jag tror att regeringen har en så klar uppfattning om vad som förekommit som det nu är möjligt att få. Och att det finns en direktkontakt mellan den militära ledningen och den politiska ledningen som inte för tillfället i varje fall nödvändiggör något mellanled. Men skulle det efter överbefälhavarens kommande rapporter visa sig föreligga ett behov, då kommer regeringen att pröva den saken. Men nog förefaller det som om regeringen inte är särskilt intresserad av någon ubåtskommission. Lars Werner var tveksam om det alls hade funnits något att jaga i Karlskrona. Förväntningarna är också högt uppskruvade på att vi ska kunna få fram entydiga bevis. Men faktum är att vi idag saknar sådana bevis. Vi kan faktiskt inte utesluta att det handlar om falskt alarm. Och i det läget kan vi givetvis ännu mindre utpeka någon främmande makt. Om man jämför årets utrikesdebatt med förra årets kan man få intrycket att de utrikespolitiska opinionerna växlar snabbt i Sveriges riksdag. Förra årets debatt präglades av hård konfrontation mellan regeringen och oppositionen. Och statsministern kallade Moderaterna för säkerhetsrisker. I år yttrade varken utrikesministern eller de borgerliga partiledarna någon kritik mot varann utan att först betona den grundläggande utrikespolitiska enigheten, och statsministern var inte ens med. Varför denna nya endräkt? Svaret är Karlskrona. Den största insatsen av svenskt militärt våld för att skydda svenskt område som har skett sedan kriget, den har tvingat fram ett behov av nationell enighet om utrikes- och säkerhetspolitiken som i synnerhet socialdemokrater och moderater inte ville betona för ett år sedan. Det blev alltså ingen stor strid om den svenska sovjetpolitiken och hur den ska utformas. Rent konkret begränsades moderaternas kritik av regeringen till åsikten att det var fel med tanke på Karlskrona att just nu bjuda Sovjets jordbruksminister till Sverige. Mittpartierna höll försiktigt med om det. Påfallande var frånvaron av utrikespolitisk analys i inläggen. Många talade om Nordeuropas ökande strategiska betydelse, men ingen försökte sig på något djupare resonemang om vart den utvecklingen leder och vad Sverige bör dra för slutsatser av det. Det är som om riksdagens ledamöter sätter sin tillit till att experter utanför kammaren ska stå för den analysen. Längre ner på talarlistan var det några som försökte blåsa liv i förra årets konfrontation mellan socialdemokrater och moderater. Men så länge läktarna var fulla och strålkastarna på så var det intrycket av endräkt som dominerade. Om syftet med själva verksamheten så vet vi inte mera idag än vi visste före Karlskrona. Det är utomordentligt svårt att klarlägga vilka militära eller politiska syften det här kan ha. Nu har vi vid flera tillfällen misslyckats med att plocka upp en främmande ubåt. Kan det inte samtidigt vara ganska skönt att vi inte har gjort det? Men med tanke på de politiska konsekvenser det skulle kunna få? Nej, jag tycker inte att det överhuvudtaget har resonerats i politiska eller i militära kretsar
i den vägen. Alltså, vi har ju en uppgift och den uppgiften måste vi lösa. Även om det skulle innebära att vi hamnade i situationer av det slaget. Och det har aldrig funnits sådana tveksamheter som har gjort att vi liksom har hållit tillbaka. Går det i fortsättningen, tror du verkligen, att upprätthålla förtroendet för Sveriges försvar? Det tror jag att det gör. Jag tror alltså att omvärlden, de som i omvärlden kan de här problemen, och de börjar på bli ganska många, för vi är ingalunda ensamma att vara utsatta för en sån här verksamhet. De förstår också svårigheterna i det och därmed också det bekymmer som vi har. Jag tror inte att det rimligen bara påverkar tilltron till svensk neutralitetspolitik.